Kära Magnus Nyman och välkomna till världsmästerskapet i golf med Toffe! Tjenare, välkommen hit, tack så mycket, ja amen. Reglerna är simpla, vi ska spela 13 av Toffes banor med tre olika bingohjul som ändrar spelet på olika sätt. Golfhjulet är ett hjul som ger globala ändringar till spelet som snurrar precis innan vi börjar spela. Detta gäller alla spelare. Stjärnchansen är ett hjul som snurrar efter matchen för de som har fått åtminstone en stjärna under spelets gång. Detta hjulet innehåller i majoritet positiva saker, men kan också gångra saker beroende på hur många stjärnor man har. Fuskhjulet är tredje och sista hjulet som ska snurras efter matchen för personer som ligger under med 20 poäng eller mer. Så ni kanske undrar hur man får stjärnor. Man får en stjärna ifall man träffar ett träd. Man får en stjärna ifall man skjuter utanför världen. Man får en stjärna ifall man studsar utanför banan och in igen. Man får en stjärna för hole-in-one. Man får 4 stjärnor om man sätter bollen i fel hål. Och man får också 4 stjärnor för en strikeout. Och till sist så är de vanliga reglerna i spelet att man får använda alla 3 klubbor, 12 slag per bana, ingen penalty för man klickar på R eller F och V är inte tillåtet, vilket är knappen som gör att man kan flyga runt banan för att kolla. Och eftersom detta är ett världsmästerskap så kommer såklart alla poäng gå vidare till nästa match. Så ligger man efter en match så ligger man automatiskt efter i nästa. Ja, okej! Okay. Så vi rullar första hjulet. Nu kör vi. Ge oss domen. Vad blir det? Ja, börja snällt i alla fall. Eller... Släng, tänd lampan för fan. Åh, okej, det var den absolut mjäkigaste som fanns där, tror jag. Ja, jo, det var nog den mesigaste som växte där. Okej, så vi behöver bara tända lampan, det är våran perk liksom. Ja, vi kör. Så, let's go. Tjong i medaljongen. Jaha. Ja, nej, det, ja. Du var ju ändå smart som inte sköt så in i helvete hårt. Jag kommer inte ens ihåg den här banan. Ja, jag kommer ihåg några av dem. Jag vet att det finns buggar på den här. Åh, oh, snyggt du! Nej, men skojar du eller? Då var det 3 score för mig där. Ah. Nu står det, att du ligger etta faktiskt, för att du inte fått in din score. Jag borde lägga in båda scoresen samtidigt i slutet, antar jag. Så att det blir rubret. Så vi fick 4. Ja. Fan, du gick in på 3 va? Ja, jag gick in på 3. Mm. Oh, den här känns som det finns en fuskväg. Det må finnas en fuskväg, ja. Oh, nej! Och, jag tror att jag kommer prova en sån här. Åh, just det, vi har alla klubbor! Jag glömde av. Och jag studsar tillbaka in igen! Skoja. Oh, räknas det som en stjärna? Ja, det är klart en stjärna! Ja, så du får en stjärna här. Det är, aha. Åh, crap du. Hej. Här är frågan om jag vågar köra en chip härifrån. Jag tänker köra en chip härifrån. Hej då. Jag är lite, okej. Klarar du den? Perfect! Fan, jag klarar den här. Jag sköt 3. Åh, no. Ja, du hade kunnat klara om 2 där. Ja, och här har vi en bugg. Ja, men det gör ju ingenting, för F fungerar. Du har ingen penalty. Just det. Så buggarna är skitsamma egentligen. Så, nu... sköt jag för långt igen. Ja, det var en bugg, säger. Ja, det var en bugg. Ingen snack. Och nu sköt jag för löst istället. Åh, det där är till stjärna, du. Ifall du, aha. Till stjärna, du. Dubbelstjärna. Jag råkar lägga till en till score, men det skulle jag inte göra. Jag gillar det här med stjärnor, alltså. Jag är fan nyfiken på vad det kommer bli. Nu är det bara rakt, för man kan skjuta över bara direkt. Så. Ja, perfekt. Alltså jag har så jävla otur. Ja, det är till stjärna utanför igen. Jag är så jävla grym på stjärnor alltså. Okej, okay, jag fick stjärnkung. 2. Sen 2. Och du fick 3 va? Ja. En, crap. 2, 3. Ja, 3. Men jag fick en stjärna till. Ja. I'm so happy, I'm so glad. Åh, den här är ju lätt. Got it. Hole in one, en stjärna till. Åh, nu får jag också en stjärna för att det är hole in one. Så en stjärna där. Du har 4 stjärnor. Ja. Här är ju frågan. Vi får inte använda V så alla störande. Nej, jag kommer ju inte ihåg hur hårt man ska skjuta på den här rackaren. Du, yes, perfekt! Nej. Skojar du? Räknas det som en stjärna om jag nuddar stenen och så studsar in igen? För den är ju i banan, så det är ju Ja, den är ändå i banan, ja. Faktiskt. Så, ja, nej. Okej, 2. Däremot så hamnar ju jag långt utanför, så jag... Ah! Eller jag hamnar långt bakom detta. Så.
Och där är ett gap också. Ja, oh, det var tur. Okej, okay. Här kan vi skjuta åt sidan, men vi kan också skjuta över om vi kör chippen. Jag kör chippen. Ja, jag skulle också köra chippen. Åh, det var ett träd där! Åh, fast jag flög rakt över och i! Fast upp igen. Fan. Men, oh, var du på trädet? Nej, jag nuddade trädet. Ah, eller ja, det var bra för min del i och för sig. Ja, fast stjärna kan vara bra och dåliga. Ja, ja, precis. Man ska inte vara så jävla lycklig av de där stjärnorna. Det kan lura sig fort. Tre. Japp. Yep. Mm, mm, mm. Okej, okay, en drive känns lite nödvändig nu faktiskt. Så, den känns jävligt overkill. Ja, oh, den var overkill. Jag tyckte chippen kändes mycket trevligare. Åh, oh, något kort. Något kort. Åh, oh, nej, va? Oh. Det var en gap där eller någonting. Åh, oh, ja. Yeah. Ah, tre, en, två, tre. Vad fick du? Två. Två. Så äntligen så har jag spöat det liksom lite mer legit. Vi ska dit. Jag bara bombar på. Nej. Ja, du kör en sån. Ja, jag också det. Här kommer vi. Hej du. Ja, typ exakt samma. Väldigt, väldigt du, har du verkligen ett lyse på? Ja. Nu har du ju lyse på. Oh no. Fan. Jag har brytt mot lagen. Det där är fan minuspoäng alltså. Men se. Ja, jag fick väl mitt straff där då. Ett straffslag liksom. Men den gick i. Men jag tryckte ju på L när vi startade, vad fan. Du kanske hade det på från början. Ja, så kan det vara. Du. Då, ja du. Här känns det nästan mer safe att faktiskt köra med putten. Väldigt högt bara. Oh crap. Ja, du. Det var inte bra. Men putten direkt i målet kanske. Jag tänkte snarare man chippar den riktigt, riktigt jävla skillat. Rakt ner. Rakt ner i. Nej. Oh! Vad fick du den? Det var så nära. Jag studsade på kanten. Nej, men vad fan var det där för jävla slag? Jag har den på två i alla fall. Alva två. Trots. Det var så nära. Det var så sjukt nära. Kom igen i alla fall in. Ja, okej. Okay. Du är ju way over. Det är lugnt, det är lugnt. Fast det är fortfarande på dåligt ställe. Ja. Det här är inte bra. Men du borde kunna chippa den rätt lätt där. Ja, det är... Oh, jag trodde du skulle hoppa ut. Det hade ju varit liksom the pinnacle. Sex! En, två, tre, fyra, fem, sex. Jävlar. Uh-huh. Oj, min star försvann. Jag råkade att jag fel. Ja, men det är bra. Det är bra. Det gör ingenting. det är lugnt alltså. Nu ska vi se. Där var det målet. Jag tänker ta chippa direkt. Nej! Det var inte bra. Mm. Jag har suttit och programmerat de här wheelsen i 100 år, så jag har ont i händerna, så att det är liksom så här. Det är handicap. Åh, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Nej! Tjong. Ah, okej, okay, det var långt över. Way over. Så åt det här hållet istället. Jag känner sneaky. Jag har träffat träd. Kom igen. Får jag vara kvar här? Får du stå här? Jag får stå här. Träffa träd. Stjärna. Ja, just du träffade trä också, fan. Det gjorde jag också förut, så att det... Okej. Okay. Blir... Varsin stjärna? Ja, men du måste skjuta in nu, så att du får en till stjärna. Ja, för jag var utanför. Ja, exakt. Ah, det är dubbelstjärna. Vad fick du i score? Tre. Tre. En, två, tre. Och fem. En, två, tre, fyra, fem. Ja, vi är bara ett ifrån varandra nu. Det är inte bra det. Fast grejen är att jag är alldeles för lycklig för de här stjärnorna. Det kommer straffa mig hårt. Ja, de kan straffa dig jävligt hårt. Du måste vara försiktig med stjärnorna. Alltså. Det är ett stort ansvar. Nu får vi sluta med stjärnor. Även om de inte har varit riktigt medvetna så... Jag gillar inte riktigt att liksom... Nej. Den var snygg. Tre. Allting lutar ju här. Det är riktigt, riktigt drygt. Så, och du fick... Tjong. Tre. Tre. Jamen. Så. Ja du. Den här tycker jag inte jag om. Jävla crap. Nej! Som har gjort den här. Den här var skit du. Vem har gjort de här skitbanorna? Alltså? Nej! Åh! Precis över. No. Inte bra. Alltså. Nu då? Den går i. Japp. Två. Nej! Got it.
Jag tar chippen, säger du. Det var lättare. Oh, det hade fan varit lättare, ja. Ja, men! Skojar du mig? Jag hoppas dina stjärnor alltså förgör dig. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Önska mig ingen olycka. Oh, den här kan man också göra. Wow, nedräckt! Jag tänkte att jag... Oh, nej, för lång. Kör du safe? Det... Nej, nej, nej. Jag kör chip. Du kör shit. Chip. Oh! Du, den hade fan kunnat gått i där. 1, 2, 3. Ja, jag hade också fått 3. Ja, 3 vart det. 1, 2, 3. Dry. Oj, är vi 3 från. Ja, det är det. Det är tight ändå. Det är tight. Ja, det är tight. Den här då? Nej, det var långt. Alltså, fan, min mus inte kalibrerar rätt alltså. Nej, det blir den. Nej, men det var också så här jätteotäckt nära. Oh, så du skyller på att musen inte är kalibrerad. Oj, det där var också. Ja, jag klarar av att musen inte är kalibrerad. No. Oh, snyggt! 3! 1, 2, 3. Det här kommer inte jag kunna greja. Det är ju 3 nu. Om vi gör så här då. Nej, det är för hårt. Ja, det är för långt du. Ja, det är lite långt om vi gör en... Ja, men det var ju bara bättre. Ja, nu kommer vi kunna sätta in där. Ah, ja, 6. Vi är 44-44 just nu. Ja, det, okay. Det är equal. Jajamän. Ja, okej. Okay. Då kör vi här då. Ja, jag kör den här. Nej, också. Vad... Legit. Vad det kunde varit fint. Den går i. Den går i! Hole in one. Hole in one. Stjärna. Och tack en till stjärna. Du, jag måste kolla med en jag ska bara se. Fan, allting är samma. Jag kan inte klaga på någonting. Fan! Jag tror du är lite nervös nu när det är VM liksom. Nej, vadå? Skojar du mig? Jag är skitnervös nu när det är VM alltså. Ja, det här är ju viktigare än någonting annat. Ja, alltså det finns ingenting viktigare i livet och så failar jag. Hur fan? Jag kanske till och med har nerver av stål alltså. När det väl kommer till kritan så. Alltså. Hur fan alltså. Du ligger före med 4 nu. Ja, det här är ju underbart. Det är ju fantastiskt. Oh, det här är inte på... underbart. Det här är inte fantastiskt. Jag tror på lite en chip med driven så här. Och bara, oh no! Oh no, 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 no. Vad nära det var. Ja, hela vägen bak. Där kan du vara. Oh, min hand gör bokstavligen ont av all programmering jag har gjort. Så att det här, fan alltså, 2 fick du. Jajamän. Så jävla. Men du ska ha lite cred för programmeringen. Den har fan varit grym. Den är riktigt jävla overkill. Ganska overkill. Ja. Den är fan bra. Ska man våga chippa över? Kolla där, vet du. Jag drar över. Du drar det var över. Jättedumt. Träffar du trädet? Ja, nej. Ja, den här var ändå okej. Om vi tar lite mindre över. Träffar du trädet? Jag träffar trädet. Ja, då får du en stjärna. Det är en stjärna. Fan, oj, de där stjärnorna. Jag kommer hata att jag har fått så mycket stjärnor. Ja, jo. Om någonting. Åh, så går den inte i... Ja, 4. Ja, okej. Okay. Vad är detta för bara? Fan, vi får inte se. Fan, vi får inte klicka på V! Jag blir galen! Ja, vet du vad som är spännande? Det här är sista banan. Åh, vänta, jag kör. Det här är the final touch. Nej, det... Alltså, räknas det? Jag studsade på kanten och in igen. Fast jag studsade alltså, på banan och in igen. Vad står det i reglerna då? Det står att... Om man studsar utanför och in. Så att jag tror inte det räknas. Ja, studsa utanför och in igen. Ja. Och jag studsade på en bit som var banan och in igen. Alltså jag studsade över det här gapet här. Du ser framför dig. Ja. Nej. Det räknas ju inte. Nej. Däremot om du hade studsat liksom utanför banan på en vägg och sen tillbaka in igen. Du, det där skottet hade... sög. Jag tror det är bättre att köra om det. Nej, jag hamnar i tunneln. Jag kör om mitt. Ja, jag kör om mitt också här. Den där är däremot bättre. Den går 4. I. Jag studsar! 1, 2, 3, 4. Hur mycket har jag att leka med? Du har ganska mycket, 8 slag att leka med. Då kan jag göra om den här, för att den här var så nära på att sitta i. Den sitter i nu. Nej! Ja, den går i nu. Då får 5. Du 1, 2, 3, 4, 5.
Och där var det klart. Nu ska vi rulla alla lyckohjul. Jag har en guldkrona på mitt huvud. Okej. Vi borde ju att den som har minst stjärnor borde rulla först, så det blir mer exalterande. Mm. Så jag rullar först. Ja. Så det här är min rullning. Kom igen. Någonting riktigt jävligt nu. Jag önskar det bara all olycka. Tror du inte? Ta bort, ta bort. Oh. Nej, mot. Den är inte jättebra. Dubbla. Ja. Okej. Motståndarna skjuter först varje bana nästa match. Så du kommer behöva skjuta först varje gång nästa gång. Ja, ja men. Ja, okej. Så nu kommer din här då. Ja. Ja, vi kör. Åh, det är spännande. Kom igen. Vad blir det då? Nej! Yes! Du måste köra 8 banor av nästa match med bara putten. Fy fan. Ja, nu kommer det. De här 8 stjärnorna, det kommer bita mig i röven så hårt. Ja, alltså. Jag vet det i röven. Och du var stolt över det. Jag var så jävla nöjd med mina stjärnor. Ja, bara alltså. Nästa. I alla fall, nästa gång så får ni se när matchen kommer fortsätta, turneringen kommer fortsätta. Och då kommer helt enkelt Toffe behöva köra 8 banor med vändas putten. Och du kommer behöva köra först. Ja, i och för sig, det är bra för min del, för att om du chippar så kommer ju inte du få nytta av min putt-skill. Nej, det är sant faktiskt. Så att det var inte så dåligt ändå. Nej, kanske inte. Men det är fortfarande 8 banor. Ja, det är fortfarande väldigt skit. Ja, det är väldigt skit. Men jag vann i alla fall. Ja, det är första rundan vann du. Så ja, tack så mycket för att ni kollat. Vi hörs nästa gång. Ha det så bra. Hej då. Hej då.